Vi tyckte att den här händelsen är värd att uppmärksamma i samband med att det nu är exakt 300 år sedan det inträffade. Vi har valt att skriva ett live som utspelar sig under den här katastrofen. Det vill säga nyår 1718-1719. Och vi vill göra det på den plats där det verkligen hände. Det vill säga, därför har vi valt att lägga livet i Jämtlandsfjällen på den plats som ni ser på bilderna. Och livet har skrivna roller och händelser och följer en förbestämd vandringsled. Vi vill inte göra ett live av militära stordåd eller mäktiga härförare, utan om de vanliga människornas umbäranden i skuggan av det stora kriget. Stort fokus kommer att ligga på relationerna mellan rollerna och det inre spelet. Livet kommer att arrangeras den 26-29 september 2019. Det kommer att utspela sig i närheten av Handöl, det vill säga på ett av de fjäll där katastrofen inträffade. Men vi kommer att samlas i Östersund för gemensam transport. För mer information så kan ni gå in på vår hemsida. Ni kan gå med i vår Facebookgrupp eller gilla vår Facebooksida. Ni kan också köpa vår deodorant.